Niklas Tjanetska här. Tack för ditt stöd. Nu håller vi i tillsammans hela säsongen. Jag vill önska er alla en god jul och ett gott nytt år. Hej, Micke Johansson, Vita Hästen här. Jag vill tacka så mycket för allt stöd ni gett oss under säsongen så här långt. Jag hoppas det kommer fortsättningsvis också. Passa på och önska er en god jul och gott nytt år också. Tack så mycket. Hej, Henrik Tegel här, Vita Hästen. Jag vill tacka alla fans för allt stöd så långt i säsongen. Och önska en god jul och gott nytt år. Så hoppas vi ses efter nyår också. Tack så mycket. Hej, jag heter Juha Uotila. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Jag vill tacka alla Hästen fans för support. God jul och gott nyår. Hej. Hi, this is Adam Schmidt here for Vita Hästen. I just want to wish everybody a happy new year and Merry Christmas and thank you for all the support throughout the year so far. God jul! Tjena, Henrik Bankelius här. Jag skulle bara vilja önska vår underbara publik en god jul och ett gott nytt år.